Lektion 1. Utforska naturen. Ja, de erbjuder några bra alternativ. Vi kan följa med på en guidad fågelskådningstur eller en naturfotograferingssession. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat lära mig mer om det lokala djurlivet. Exakt. En guidad tur kan ge insikter som vi kan missa på egen hand. Dessutom är det ett bra sätt att träffa andra naturentusiaster. Ja. Att dela upplevelsen med andra kan göra det ännu roligare. Jag älskar tanken på att fånga vackra ögonblick genom fotografering också. Samma här. Det är ett perfekt sätt att dokumentera våra äventyr i naturen. Låt oss kolla schemat och se när nästa turer är tillgängliga. Bra idé. Jag är exalterad över att utforska skönheten runt omkring oss. Lektion 2. Miljöansvar. Vi borde alla göra vår del för att hjälpa planeten. Det är viktigt för kommande generationer. Jag håller helt med. En enkel sak vi kan börja med är att minska plastanvändningen. Ja. Små förändringar i våra dagliga vanor kan leda till betydande positiva effekter. Exakt. Vi kan också fokusera på återvinning och återanvändning av föremål när det är möjligt. Jag tror att det är viktigt att utbilda andra om hållbara metoder. Ja. Att sprida medvetenhet kan inspirera fler att engagera sig. Låt oss göra en plan för att implementera några miljövänliga vanor i våra liv. Bra idé. Jag är glad över att ta handlingskraftiga steg mot hållbarhet. Tillsammans kan vi göra skillnad i att skydda vår vackra planet. Lektion 3. Sista tankar. Finns det några andra punkter att ta upp innan vi avslutar saker och ting? Jag tror att vi har täckt de viktigaste problemen noggrant. Ja, vi har diskuterat alla nyckelaspekter, vilket är bra för klarheten. Jag håller med. Det är viktigt att se till att alla är informerade och anpassade. Låt oss sammanfatta vår diskussion för att förstärka det vi har beslutat. Det låter som en smart plan. En sammanfattning hjälper oss att befästa våra slutsatser. Jag är glad att vi tog oss tid att gå igenom allt i detalj. Ja. Det visar vårt engagemang för att göra detta projekt framgångsrikt. Jag ser fram emot att se de positiva resultaten av våra ansträngningar. Lektion 4. Sportutrustning. Jag såg några fantastiska cyklar och utrustning i lokala sportbutiker. Det är bra att veta. Är det svårt att hitta rätt utrustning för nybörjare? Inte alls. Många butiker erbjuder råd och rekommendationer för nykomlingar. Det är betryggande. Det är alltid trevligt att få lite vägledning när man börjar. Ja. Dessutom kan prova olika utrustningar hjälpa dig att hitta det som passar dig bäst. Exakt. Jag tror att det skulle vara fördelaktigt att besöka en butik och prata med experter. Jag håller med. Låt oss planera ett besök för att se vad de har att erbjuda. Jag är glad att utforska våra alternativ och kanske till och med testa lite utrustning.
Det kommer att bli en rolig utflykt och ett bra sätt att förbereda sig för våra äventyr. Lektion 5. Motorproblem. Jag har haft problem med motorn. Det gör konstiga ljud. Har du tagit den till en mekaniker för att få den kollad? Inte än, men jag vet att jag borde. Att ignorera det kan leda till större problem. Absolut. Det är alltid bättre att ta itu med problem för än senare. Jag håller med. Jag vill se till att mitt fordon är säkert och pålitligt att köra. Ja. Regelbundet underhåll kan förhindra dyrare reparationer längre fram. Jag tror att jag kommer att boka en tid den här veckan för att titta på det. Det låter som en smart plan. Jag hoppas att det är en enkel lösning. Jag också. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om vad mekanikern säger. Lektion 6. Restaurangval. Det finns definitivt ett stort utbud av restauranger här. Jag har redan letat upp några populära restauranger i området. Det är fantastiskt. Vilka är några av alternativen du hittade? Det finns en italiensk plats känd för sin utsökta pasta och mysiga atmosfär. Det låter fantastiskt. Jag älskar en god italiensk måltid. Ja. Och det finns också en sushi-restaurang som rekommenderas starkt. Jag är sugen på att prova det. Färsk sushi är alltid en njutning. Låt oss göra en plan för att besöka en av dessa platser snart. Bra idé. Jag kan inte vänta med att njuta av en god måltid tillsammans. Lektion 7. Överblivna nöjen. Jag hade rester av pasta från gårdagens middag och jag är så glad att jag sparade den. Rester kan vara så bekvämt ibland, speciellt när du är upptagen. Absolut. Det sparar tid och ansträngning när du inte behöver laga mat från grunden. Plus, ibland utvecklas smakerna ännu bättre efter att ha suttit en dag. Jag håller helt med. Örterna och kryddorna får mer tid att blandas ihop. Exakt. Vad gjorde du för pasta? Det var en krämig vitlökssås med spenat och svamp. Det låter läckert. Jag älskar krämig pasta. Det är så tröstande. Det är det verkligen. Jag tror att jag ska värma upp det till lunch idag. Lektion 8. Olympisk betydelse. De olympiska spelen anses vara den största och viktigaste idrottsrörelsen i världen. Det är sant. Faktum är att många tror att den olympiska andan förenar nationer. Exakt. Idrottare från hela världen samlas för att tävla och fira. Ja, det främjar fred och förståelse genom sportanda och lagarbete. Jag tycker att det är fantastiskt hur OS kan inspirera framtida generationer. Definitivt. Det uppmuntrar unga människor att fullfölja sina drömmar inom idrotten. Dessutom visar det upp otrolig talang och engagemang från idrottare över hela världen. Jag håller med. Att se invigningsceremonin är alltid en höjdpunkt för mig. Jag också.
De kulturella utställningarna är hisnande och minnesvärda. Lektion 9. Stargazing-appar. Ja, det finns många appar som hjälper till att identifiera stjärnor, planeter och konstellationer. Det är fantastiskt. Tekniken gör stjärnskådning så tillgängligt och lärorikt. Absolut. Det är fantastiskt hur vi kan utforska universum från våra egna bakgårdar. Ja. Dessa appar ger information som förbättrar upplevelsen av att observera natthimlen. Jag håller med. De kan hjälpa oss att lära oss om berättelserna bakom varje konstellation. Definitivt. Låt oss planera en stjärnskådningskväll snart och använda en av dessa appar. Det låter underbart. Jag kan inte vänta med att se stjärnorna och lära mig mer. Jag också. Här är till vårt kosmiska äventyr. Ja. Låt oss göra det till en minnesvärd kväll. Lektion 10. Packning för vilda djur. Kanske till och med upptäcka lite vilda djur under vår vandring. Fantastisk. Vilka förnödenheter ska vi packa? Absolut. Jag tycker att vi ska börja med lätta kläder som passar för utomhusaktiviteter. Bra idé. Bekväma kläder kommer att göra vårt äventyr mycket roligare i längden. Ja. En robust ryggsäck är också viktigt för att bära alla våra förnödenheter utan något obehag. Definitivt. Och glöm inte ett första hjälpen-kit. Det är alltid klokt att vara beredd på eventuella mindre olyckor. Det är ett måste. Dessutom kommer en bra karta att hjälpa oss att navigera längs stigarna med tillförsikt. Jag håller med. Det är fantastiskt att hålla kontakten med naturen samtidigt som du har rätt verktyg till hands. Ja. Låt oss se till att vi är väl förberedda för ett roligt och säkert äventyr. Jag är spänd på att se vad vi upptäcker där ute. Lektion 11. Shoppingplaner. Låter som en plan. Låt oss ta våra återanvändbara väskor och bege oss ut på marknaden. Absolut. Att använda återanvändbara påsar är ett bra sätt att minska slöseriet när du handlar. Ja. Dessutom rymmer de så mycket mer än plastpåsar, vilket gör dem väldigt praktiska. Exakt. Jag älskar hur miljövänliga de är. Det är en liten förändring som gör stor skillnad. Säkert. Har du en lista på vad vi behöver köpa? Ja, jag gjorde en lista över färskvaror, snacks och en del väsentligheter för veckan. Perfekt. Låt oss se till att vi också kollar in lokala specialiteter medan vi är där. Bra idé. Jag älskar att upptäcka nya smaker och stödja lokala bönder. Jag kan inte vänta på att se vad vi hittar. Lektion 12. Natursköna vyer. Ja, den gamla fyren är ett måste. Det erbjuder fantastisk utsikt över kusten. Absolut. Jag har hört att landskapet från toppen är hisnande. Jag kan tänka mig. Det måste vara otroligt att se vågorna slå mot klipporna nedanför. Ja. Dessutom har själva fyren en så rik historia, vilket bidrar till dess charm. Jag håller med.
Det är fascinerande att tänka på alla sjömän som förlitat sig på det genom åren. Definitivt. Låt oss se till att ta med våra kameror för att fånga de vackra ögonblicken. Bra idé. Jag vill minnas varje detalj i detta äventyr. Ja. Här är det för att utforska fyren och njuta av naturen. Jag ser fram emot det. Lektion 13. Europeiska relationer. De flesta europeiska länder ser inte längre andra nationer som fiender. De har inget intresse av att utkämpa krig. Det är ett uppmuntrande perspektiv. Det visar hur stora framsteg som har gjorts inom diplomatin. Absolut. Samarbete och enighet är avgörande för att hantera globala utmaningar idag. Ja. Det är viktigt att fokusera på samarbete snarare än konflikt. Jag håller med. Europeiska unionen är ett bra exempel på hur länder kan arbeta tillsammans för ömsesidig nytta. Definitivt. Låt oss utforska hur dessa relationer har utvecklats över tiden. Bra idé. Att förstå denna historia kan ge värdefulla lärdomar för framtida generationer. Ja. Här är det för att främja fred och förståelse över gränserna. Absolut. Låt oss fortsätta diskutera dessa viktiga ämnen. Lektion 14. Nationella färger. Lila är färgen på vissa violer. Den kanadensiska flaggan är röd och vit. Vilken färg har din flagga? Min flagga är blå och guld och representerar himlen och fälten i mitt land. Det låter vackert. Färger kan förmedla så mycket om en nations identitet och värderingar. Ja. Varje färg har ofta en djup betydelse knuten till kulturarv och historia. Jag håller med. Låt oss utforska betydelsen av olika flaggor runt om i världen. Bra idé. Det är fascinerande hur flaggor kan berätta historier om nationer. Ja. Jag älskar att lära mig om symboliken bakom varje design. Jag också. Här är för att upptäcka mer om vår värld. Absolut. Låt oss fortsätta den här konversationen. Lektion 15. Perfekt picknickväder. Hur är vädret idag? Det är ganska soligt, eller hur? Ja, det är det. Perfekt för en picknick i parken, skulle jag säga. Absolut. Jag älskar att njuta av solskenet medan jag äter utomhus. Det är ett så uppfriskande sätt att tillbringa dagen, omgiven av natur. Jag håller med. Låt oss packa lite snacks och en filt och be oss till parken. Bra idé. Jag kan inte vänta med att slappna av och njuta av det vackra vädret. Ja. En picknick är ett underbart sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Definitivt. Här väntar en härlig eftermiddag i solen. Jag ser fram emot det. Lektion 16. Historiska reflektioner. Kriget som båda sidor vann idag är ett ganska fascinerande ämne. Gränsen på 3000 mil har en komplex historia.
Absolut. Det är intressant att se hur konflikter kan leda till oväntade resultat och överenskommelser. Ja. Gränsernas historia speglar ofta människors kamp och motståndskraft. Jag håller med. Att förstå dessa händelser hjälper oss att uppskatta nuvarande relationer mellan nationer. Definitivt. Låt oss utforska mer om det historiska sammanhanget för denna gräns. Bra idé. Det skulle vara insiktsfullt att lära sig hur sådana uppdelningar bildades. Ja. Jag är glad över att fördjupa mig i detta ämne ytterligare med dig. Jag också. Här är att avslöja det förflutna. Absolut. Lektion 17. Dela med dig av skratt. Det får dig alltid att le. Ja, det finns faktiskt ett skämt som jag älskar. Åh, verkligen. Jag vill gärna höra det. Varför vann fågelskrämman ett pris? För att han var enastående inom sitt område. Det är roligt. Jag älskar ordlekar. De ger alltid en lättsam touch. Jag håller med. Humor kan lysa upp även de tråkigaste dagarna. Absolut. Det är viktigt att hitta glädje och skratt i livet. Låt oss fortsätta dela skämt. Det är ett bra sätt att knyta an. Definitivt. Här är mer skratt och leenden. Ja. Låt oss fortsätta det roliga. Lektion 18. Säkerhetsmedvetenhet. Ett skämt om säkerhetshot. Det är ett allvarligt brott. Vi får inte ta lätt på sådana saker. Absolut. Det är viktigt att vara medveten om konsekvenserna bakom sådana skämt. Ja. Säkerhet är ett allvarligt problem och vi måste närma oss det med försiktighet. Jag håller med. Humor kan ibland sudda ut linjerna, men vi måste vara vaksamma. Definitivt. Låt oss främja diskussioner kring ansvarsfull kommunikation angående säkerhet. Bra idé. Det är viktigt att hitta en balans mellan humor och allvar. Ja. Det här är för att främja medvetenhet och förståelse i våra konversationer. Absolut. Låt oss hålla denna dialog öppen. Jag ser fram emot det. Lektion 19. Isländska underverk. Island låter fantastiskt. Vilka är några av de sevärdheter som måste ses? Åh, det finns så många. Blå lagunen är definitivt en höjdpunkt för många besökare. Ja. Ett geotermiskt spa omgivet av fantastiska landskap låter otroligt. Absolut. Och glöm inte Gyllene cirkeln, som inkluderar vackra vattenfall. Jag har hört talas om dem. Gullfoss och Geysir är definitivt på min lista. Ja. Dessutom är det en unik upplevelse att utforska de vulkaniska landskapen och de varma källorna. Jag kan inte vänta med att se norrskenet. Det är en dröm som går i uppfyllelse för många resenärer. Definitivt.
Låt oss göra en plan för att besöka under rätt årstid för den bästa utsikten. Bra idé. Jag är exalterad över att fördjupa mig i Islands naturliga skönhet. Lektion 20. Komediperspektiv. Skämt kan vara så subjektivt. Vad vissa tycker är roligt, andra kanske inte. Ja, komedi är en väldigt personlig sak, och den varierar mycket mellan kulturer. Exakt. Det är intressant hur humor kan spegla samhälleliga normer och värderingar. Jag håller med. Ibland gör sammanhanget stor skillnad i hur ett skämt tas emot. Ja. Jag tror att det kan vara upplysande att utforska olika komedistilar. Absolut. Det hjälper oss att förstå olika perspektiv och erfarenheter. Låt oss dela med oss av våra favoritkomiker. Jag skulle älska att se vad som får dig att skratta. Det låter kul. Jag är nyfiken på att upptäcka nya humorstilar genom dina rekommendationer. Jag kan inte vänta med att dyka in i våra komedidiskussioner. Lektion 21. Eventplanering. Excellent. Vi ser fram emot att stå värd för vårt evenemang på ditt hotell. Ja, det är en fantastisk plats och platsen är perfekt för våra behov. Jag håller med. Atmosfären kommer att sätta den rätta tonen för vår sammankomst. Dessutom kommer faciliteterna de erbjuder att få allt att fungera smidigt. Ja, att ha all nödvändig utrustning och support är avgörande för ett lyckat evenemang. Låt oss se till att slutföra detaljerna och bekräfta arrangemangen snart. Absolut. Jag vill se till att allt är på plats i god tid. Jag också. Det hjälper oss att fokusera på själva evenemanget snarare än detaljer i sista minuten. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop. Lektion 22. Rolltilldelning. Jag anser att vi också bör tilldela specifika roller och ansvar för detta projekt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det kommer att hjälpa till att hålla saker organiserade och ansvarsfulla. Exakt. Tydliga roller kan minimera förvirring och säkerställa att alla kan sina uppgifter. Ja. Dessutom låter det varje person fokusera på sina styrkor. Jag tror att det är viktigt att kommunicera dessa roller effektivt till teamet. Absolut. Det kommer att främja samarbete och en känsla av gemensamt syfte. Låt oss skissera rollerna och diskutera dem under vårt nästa möte. Bra idé. Jag ser fram emot att se hur alla bidrar. Jag också. Detta kommer att göra oss redo för framgång. Lektion 23. Strandplaner. Det låter avkopplande. Har du någon specifik strand i åtanke? Jag tänkte på den med den mjuka vita sanden och det klarblå vattnet. Det låter perfekt. Det är alltid skönt att varva ner vid havet. Absolut. Jag älskar ljudet av vågorna och värmen från solen. Ja. Det är det perfekta sättet att fly vardagens liv och rörelse. Jag håller med.
Låt oss planera några roliga aktiviteter, som beachvolleyboll eller snorkling. Bra idé. Jag är exalterad över att spendera kvalitetstid utomhus. Jag också. Låt oss packa en picknick och njuta av en hel dag på stranden. Låter som en plan. Jag kan inte vänta på vårt stranddagsäventyr. Lektion 24. Historisk bakgrund. Några betydande grupper av människor i USA skryter med att deras familj kom över på mayflower. Ja, det är en anmärkningsvärd del av amerikansk historia som många är stolta över. Exakt. Det symboliserar början på ett nytt liv och äventyr i ett nytt land. Jag håller med. Dessa berättelser formar identiteten hos många familjer över hela landet. Det är fascinerande hur härkomst kan koppla oss till det förflutna. Ja. Att förstå vårt arv kan ge en känsla av tillhörighet. Låt oss utforska mer om olika invandrarberättelser i Amerika. Bra idé. Varje berättelse ger djup till vår förståelse av landets historia. Jag ser fram emot att lära mig mer om dessa olika bakgrunder. Lektion 25. Snackrekommendationer. Har du några rekommendationer för specifika märken eller smaker av snacks? Ja, absolut. Jag älskar att prova olika typer av hälsosamma mellanmål. Det är jättebra. Jag letar alltid efter läckra alternativ som också är näringsrika. Har du testat de rostade kikärtorna? De är krispiga och smakrika. Det har jag inte, men de låter läckra. Jag ska definitivt ge dem ett försök. Du borde. Och jag rekommenderar även de mörk chokladöverdragna mandlarna. De är gudomliga. Det låter fantastiskt. Jag älskar kombinationen av hälsosamma fetter och antioxidanter. Exakt. Låt oss göra en lista över snacks att leta efter nästa gång vi shoppar. Bra idé. Jag är exalterad över att upptäcka nya smaker tillsammans. Lektion 26. Stadsutforskning. Definitivt. Jag ska börja undersöka några städer som vi kan överväga för vår resa. Det låter som en fantastisk plan. Det finns så många bra alternativ där ute. Ja. Jag tänker på platser som erbjuder både kultur och äventyr. Absolut. Det är viktigt att hitta en destination som har mycket att utforska. Jag håller med. Låt oss leta efter städer med intressanta sevärdheter och god mat. Ja. En stad med en levande atmosfär kommer att göra vår resa ännu roligare. Jag kommer att sammanställa en lista över potentiella städer och vi kan diskutera dem tillsammans. Perfekt. Jag kan inte vänta med att se vad du hittar. Det kommer att bli en spännande resa att planera vårt nästa äventyr. Lektion 27. Bekväma stopp. Ja, det finns en bredvid stationen. Perfekt för att ha något snabbt. Det är fantastiskt att höra. Det kommer att göra min resa tillbaka så mycket lättare. Absolut.
Jag älskar när bekvämlighet möter kvalitet på ett sådant ställe. Jag också. Det är trevligt att ha alternativ som inte kräver en omväg. Exakt. Det sparar tid och gör att dagen löper smidigt. Dessutom kan jag plocka fram lite godis till mig själv på vägen. Ja. Lite att njuta av under pendlingen kan göra stor skillnad. Jag håller med. Det är dessa små glädjeämnen som lyser upp en annars rutinmässig resa. Låt oss planera att sluta där tillsammans nästa gång. Lektion 28. Att övervinna prokrastinering. En annan teknik är att skapa ett schema. Hur hjälper det mot förhalning? Ja, att ha en tydlig plan delar upp uppgifter i hanterbara bitar, vilket gör det mindre skrämmande. Det är väldigt vettigt. Det är lättare att ta itu med mindre uppgifter än i taget. Exakt. Dessutom hjälper det dig att prioritera vad som måste göras först. Rätt. Att veta vad man ska fokusera på kan verkligen öka produktiviteten. Och att se uppgifter överstrukna på en lista kan vara otroligt motiverande. Ja. Det ger en känsla av prestation som uppmuntrar dig att fortsätta. Definitivt. Konsekvens är nyckeln, och ett schema hjälper till att fastställa det. Jag börjar se hur effektiv planering kan omvandla förhalande till handling. Lektion 29. Flower Power. Odlar du mestadels blommor, som rosor och solrosor, i din trädgård? Ja, jag fullkomligt älskar att odla rosor. De ger sådan skönhet och doft. Rosor är fantastiska. Solrosor är också fantastiska. De lyser alltid upp ett utrymme. Exakt. Solrosor är så glada, och de lockar bin och fjärilar. Det är en stor fördel. Det är underbart att se naturen frodas i din trädgård. Ja. Dessutom ger odling av blommor en känsla av prestation och glädje. Jag kan tänka mig. Varje blomning är en påminnelse om den omsorg du har lagt ner i din trädgård. Definitivt. Det är som att vårda en liten bit av lycka. Jag skulle älska att se din trädgård någon gång. Lektion 30. Mysigt boende. Boendet där erbjuder mysiga stugor att hyra, vilket låter inbjudande. Det är perfekt. Stugor har en så charmig atmosfär, särskilt i naturen. Ja. Jag kan redan föreställa mig att jag sitter på verandan med en kopp kaffe. Exakt. Och det är ett bra sätt att koppla av från vardagens liv och rörelse. Plus, att vara omgiven av naturen är så uppfriskande för sinnet och kroppen. Absolut. Det är den idealiska miljön för avkoppling och föryngring. Jag kan inte vänta med att varva ner och njuta av de fridfulla omgivningarna. Ja. Låt oss se till att boka en av dessa stugor snart. Definitivt. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse.